Ja, linan. Jag fick linespelningen från New York med Bocksholm. Det verkar som hon inte ser av djupet och det är faktiskt skitbra, tycker jag. Men jag tänkte om du hade fått det där också. Eller om jag ska skicka det här, den här datten till dig då och då. Förstår du? Ja, ja, vi kan försöka få ta det varandra. Ja, vi ses. Hej. Det är en del utfällshäftig med en senligt.